Idag kör vi på svenska, för jag har nämligen blivit testpilot för Smartson, för OLV Snackbox. Jag visste faktiskt inte om riktigt att jag hade blivit utvald, men tydligen, för jag fick ett paket. Jag har fått en lapp, så här står det. OLV, inget snack som saken. Välkommen som testpilot, vad kul att du är med och testar en hel snackbox från OLV. Nu är vi nyfikna på vad du tycker om produkterna och ser fram emot att ta del av dina upplevelser. Inom de närmaste dagarna får du ett välkomstmail med instruktioner om ditt testpilotuppdrag samt var och hur du delar dina recensioner. Oh, excited! Och här är det tydligen en låda i den här lådan. Vi får se om jag kan få ut den här. Ja, det var inte svårt. Alltså, det är seriöst en låda. Livet med en nypa salt. Snacks med hjärta. Det går att göra gott med gott. Läs mer om det. Looks so nice. Låt oss öppna det och kolla vad som är inne i. Se vad det är vi ska testpilota. Alltså, jag är excited. Vi har en nyhet. OLV med smak av ost och jalapeno. Veganska linschips. Jag älskar linschips. Ost och jalapeno, lite skrämmande. Eftersom att det är lite så här hetta. Men jag tror det ska vara krispiga linschips med ostig smak som hettar till. Låter avskott. Vi har en till linschips med sour cream and onion. Räfflade linschips med legendarisk smak. Snacksstundens hjälte. Vi har en till jalapeno. Super big and tasty. Den big pack. Cheese doodles, fast med jalapeno-smak. Superstora ostbågar med spicy jalapeno. Det är större storlek på själva ostbågarna. Nice. Sour cream and onion. Vanliga liksom räfflade chips. Krispigare och med skal. Nice. Finräfflade potatischips med gräddfil och lök. Klassiskt. Den ser jag fram emot att smaka också. De här har jag velat smaka as länge. Sött, salt och sprött. Smash! Det känns som att de börjar smälta till lite. Smash kombinerar det bästa av två världar. Salta och luftiga spröda majskoner täckta med härlig mjölkchoklad. Det är svårt att bara äta en. Så, och sen har vi en sista sak. Och det här är choco cheese, fast i en chocolate bar. Salta och krispiga OLV cheese crunchers plus härlig mjölkchoklad lika med supergod OLV choco cheese bar. Sött, salt och krispigt, den här är god. Jag har smakat de här som heter cheese crunchers, jag redan glömt bort vad de heter. De har jag smakat doppade i choklad, men inte den här baren. Så det där var ju väldigt kul. Så att vi vet vad jag gör i helgen, alltså. Smakarna med här. Jag får väl hålla utkik efter mitt välkomstmail. Så får vi se vad och vart jag ska lägga ut recensioner och hur de vill att jag ska göra det. Det här kanske blir en del av det de faktiskt är ute efter. Så att jag ser fram emot det här. Vill ni höra vad jag tycker? Stanna kvar. Så får vi se, för jag ska kolla mitt välkomstmail så jag inte sitter här och smakar allting i den här videon och sen säger de att jag ska göra det på något annat vis. Så vi får se. Yes. Bye bye.